Kommer som en video. Som ni ser på titeln, jag har slått ett nejan, men vi ska inte snacka om det. Det här är case opening. Jag kommer snacka lite om det medan jag öppnar lådor. Men jag är lite trött nu, jag spelar nu in. Och skiten typ spelar in te, så jag kan inte fixa det skiten. Men jag kan visa videon lite snabbt. Tjena, välkommen till en ny video. Rutti. Fick några AK-lämnade och sånt skit. Jag öppnar 10 lådor. Jag har 110 kvar. Jag vet fan, alltså jag vill inte slösa. Alltså i framtiden kommer jag ha case-öppnings på typ 50-100 cases plus. Så det kommer bli fett. Men just nu vill du bara ta det lugnt. Bara chilla liksom. Jag är sjukt trött. Men i alla fall, vet ni varför detta händer? Jag har sökt och alla har olika problem. Alla har olika saker. Alla har olika problem med det. Men vi ska i alla fall öppna några lådor. Så vi går och köper några. Nu vet du fan vad jag ska öppna. Så jag öppnar Winter Offensive och sånt. Jag vill inte köpa Hunts, men för de är svindyr. Vet du vad? Operation Phoenix. Jag köper 5 stycken. Ja, fucking rutta som köper upp alla. Om han har köpt den här, så jag kastar iväg min dator. Bra. Köper 3 stycken, för jag vill bara säga att jag har slutat nian. Och jag vill bara fråga om det är någon som fortfarande kollar på mig. Så får ni gärna skriva dig för det känns inte, alltså jag vet inte om det är många som är kvar. Så ni får gärna skriva dig. Men vad var det jag tänkte säga, vad var det jag tänkte på ens? Jo, alltså jag är inte guldnivå 3, detta är min smurf. Jag försöker bli silver, men det är skitsvårt att bli silver. För er som är runt dubbel AK och DMG, ni vet hur svårt det är. Alltså då ska man inte fucka upp för sitt lag, det är bara P12. Men, nu, moment of truth, Asimov, stat track, here I come. Okej, det lät kul. Men är ni beredda? 3, 2, 1. Kom igen, jag vet att du vill ha mig. Det var en redline, jag vill ha den. Oh my fucking god, jag är dum. Som sagt, 50-100 cases kommer jag i framtiden. Kommer kanske livestreama det, jag vet inte. Eller bara filma det. Som ni vet, som ni hör, så låter jag trött nu. Men, ja. Kör inte förbi något nice. Alltså, vad är detta? Just det, jag hade 50 cases och tänkte spela in. Men gissa vad jag fick. Jag fick en kniv första lådan. Och, den kniven... Vad heter det? Den kniven sålde jag. Okej, helt okej. Faktiskt. Vad fan är den? Var tog skiten vägen? Där var den ju. Var är den där? Hur mycket denna går väl för typ en euro eller något? Yeah. Ja, jag tror jag behåller den. Den är ganska fin faktiskt. Vad är den fylld till? Ja, den är faktiskt riktigt snygg. Jag älskar den. Så. Men min kniv är ganska fin. Den är typ 95% fel. 97. Så, det var allt för mig. Jag vill bara säga, jag har slutat nian. Jag kommer börja ettan. Det är skittråkigt. Jag vill jättegärna gå kvar på min skola. Men så går det inte till. Så, ja. Yeah. Det var allt för mig. Om ni vill se mer videos av CS, så skriv det, så kommer jag väl köra mer. Ni får det bra. Hej.